Härligt sol. God morgon. Välkomna hit. Jag heter Ann-Therese Enarsson och jag är till vardags vd på Tankesmedjan Futurion. Tankesmedjan för framtidens arbetsliv. Jag är glad över att så hemskt många har kommit idag. Kul. Så roligt att ses igen. Vi ska idag prata om generativ AI och den transformation som väntar oss. Det var rubriken för dagens seminarium. Och vi har ju förförts, måste jag väl ändå säga, av ChatGPT de senaste månaderna. Många av oss har ju både latchat och lekt och testat och allt eftersom börjar vi nu lyfta in den här tekniken och verktyget för att lösa våra arbetsuppgifter och läxor och kanske tentor till och med. Och potentialen verkar ju nästan oändlig och ogreppbar faktiskt. Men förstås då, i dess kölvatten så lyfts ju också frågeställningar om rättigheter och ramverk och olika etiska dilemman som uppstår. Det är någonting som vi ska fördjupa oss i vid det tredje och sista seminariet i den här serien om AI och jobben, även om det även diskuteras lite grann idag. Men AI kommer ju, som vi alla här inne förstår och är nyfikna på, förändra våra jobb och samhällen i grunden skulle jag vilja säga. Men också ska vi ha med oss att förändring kommer med hopp, utveckling och välstånd. Det har historien visat. Men med förändring kommer också lite oro oftast. Oro att tekniken tar våra jobb eller att jag måste förändras som individ och att jag inte känner att jag hänger riktigt med längre. Och man kanske till och med upplever att det går lite för fort. Och det är faktiskt en berättigad oro skulle jag vilja säga. För att varje innovation, varje tekniskt språng vi har tagit har ju faktiskt skapat vinnare och förlorare. Både mellan länder men också mellan yrkesgrupper. Så det här är att fråga sig vem som blir morgondagens vinnare, det är faktiskt en berättigad fråga. Och därför är också motstånd ganska naturligt och rent av mänskligt skulle jag vilja säga. Och omställning kan ju vara smärtsam. Och Sverige har ju haft en ganska kraftig strukturomvandling sedan 50-talet ungefär. Och då vill jag ner varvsindustrin och tekoindustrin och så. Och strukturomvandling brukar vi säga är ju faktiskt en av Sveriges paradgrenar. Vi är ju grymt bra på det helt enkelt. Vi har lyckats hålla en ganska hög tillväxt och låg arbetslöshet under stora omvälvningar i vårt arbetsliv och samhälle. Till och med New York Times för några år sedan var här och studerade Sveriges omställningsförmåga. Och det renderade i ett stort uppslag i tidningen där rubriken sa "The robots are coming and Sweden is fine." Och de konstaterade det som vi många redan vet, att den svenska arbetsmarknadsmodellen och de svenska trygghets- och omställningssystemen som har gjort mycket av den framgång och den det föregångsland vi ändå är när det gäller just omställningsförmåga. Men de här förändringarna vi står inför nu och den hastigheten framför allt, den ställer ju helt nya och stora krav skulle jag säga. Inte minst på politiken men också på arbetsmarknadens parter. Har vi fokus på bollen? Men också för mig som individ vad det här kommer innebära. Och vad behöver vi göra nu för att det ska bli rätt sen? Vilka svaga signaler bör vi lyssna till? Och framförallt kanske när dammet lägger sig lite grann också bestämma oss vad är det vi vill att AI-tekniken ska lösa för problem. Och det är just därför vi arrangerar det här samtalet idag. För det behövs insikter, kunskaper och perspektiv om det samhälle och arbetsliv som nu liksom formas mitt framför ögonen här framför oss idag i stort sett. Och jag hoppas att vi med dagens samtal ska kunna stimulera till ännu mer samhällsdebatt om de här framtidsfrågorna. Eller om jag överhuvudtaget kan kalla det längre för framtidsfrågor. Det är snarare mer nutidsfrågor. För framtiden är ju redan här. Och den som ska lotsa oss genom det här samtalet idag om de här frågorna. Det är ingen mindre än Paulina Motliba. Välkommen upp! Jag ska göra så att jag presenterar de andra två panelisterna på en gång och så sätter vi igång. Men jag ska också berätta, det kommer två herrar upp här nu i panelen också. Men vi är ju också, för er som liksom jag räknar antalet kvinnor, antalet män och så vidare som pratar om AI.
inte minst, så är vi båda insatta i det också. Att, jag har en bakgrund som ingenjör. Jag har pluggat på KTH under många år, läst medieteknik. Så jag har alltid haft människa-teknik, tvärsnittet mellan människa-teknik och samhälle som intresse. Och sen har jag också pluggat och forskat på MIT Media Lab. Nu fler år sedan än jag vågar tänka på, men ungefär 15 år sedan så pluggade jag där. Och då befann vi oss fortfarande i någonting som kallas för AI-vinter. Och det innebär att vi hade massor med helt fantastiska vetenskapsmän, framförallt gubbar om man får säga så. Marvin Minsky var en sån som forskade mycket kring AI. Man hade teorier, man hade idéer som man gärna pratade om, men man hade ingen idé om hur man egentligen skulle få AI att kunna användas brett i samhället. Där behövde tekniken göra stora steg. Och som alltid så är det ju till exempel militären som driver på teknikutvecklingen, men faktiskt också spelbranschen. Vilket jag tycker är superspännande, för jag har lite av en fot i det också. Så de spelprocessorer och sådär som utvecklades inom spelbranschen kom att visa sig vara användningsbara inom AI-området också. Och fast forward så är vi då här där AI används brett i samhället, och idag så har vi särskilt fokus på generativ AI. Och vad skillnaden är däremellan, det ska vi börja med och grotta ner oss i. Nu har den stora äran att välkomna Christian Landgren upp på scen. En applåd. Och tack så mycket. Patrik Couch, välkommen upp på scen. Tackar, tackar. Patrik, som ju har jobbat med AI under väldigt många år, bland annat som affärsutvecklare, IBM. IBM, som ni vet, har en egen AI som heter Watson, och den har du varit med och jobbat nära under många, många år. Och idag så jobbar du på någonting som heter Silo. Jag gjorde min research på LinkedIn. Vi har ju träffats på olika event, du och jag. Men Silo AI, Europas största privata AI-lab. Det låter som någonting ur Marvel, tycker jag. Är du Tony Stark? Nej, absolut inte. Nej. Till skillnad från dig, så jag är humanist. Jag har bara liksom hamnat i den här IT-svängen under lång tid och inte riktigt kommit tillbaka till den humanistiska forskningen. Så var min grund inne här när jag skrev om maskin och mänsklig interaktion i science fiction-romaner som ett berättarknep. Så att nej, jag är inte Tony Stark. Nej. Jag trodde det där kanske är Tony Stark. Ja, funny you should say that. För Christian, du är ju någonting så unikt som en person som både är en hacker, en aktivist. Du älskar att koda, men du tänker också de stora frågorna kring AI. Du är med och som rådgivare när det fattas policybeslut och så vidare. Så att du täcker hela spektret. Du har till och med blivit polisanmäld. Det har jag blivit, ja. Exakt. Berätta, vad är det som driver dig i de här frågorna? Nej, men jag min pappa kom hem med en IBM PC på 83, och där, alltså, då såg jag ett tv-program där man kunde prata med datorn. Då skrev de ju liksom på tangentbordet, och så svarade den tillbaka. Och det där är egentligen hela grunden. Alltså, det är där någonstans vi är nu. Från 83 och fram tills nu så har jag bara drömt om det här tillfället när man faktiskt kan börja liksom använda samverkan människa, dator, på riktigt. Ja. Så att det är liksom, ja, det här är fantastiskt. Så den situation som vi nu befinner oss i med generativ AI, jag tänker vi ska börja med att definiera och förklara vad det faktiskt är och vad den stora revolutionen, om man kan kalla det för, består av. Den har du liksom kunnat föreställa dig redan, ja, när du satte dig framför en dator för första gången. Ja, exakt. Ja. Ska vi ta och grotta ner oss i det här? Jag brukar alltid göra en liten sån här audit, enkät. De av er som känner att ni har testat något av de här verktygen, Midjourney, ChatGPT, har ett hum om vad generativ AI är, stäck upp en hand. No shame. Det är faktiskt väldigt många, så vi har en förhållandevis hög nivå här. Men om vi ska bena ut det här. AI har vi pratat under ganska många år nu. Nu kommer generativ AI. Jag har märkt att en del verkar tro att nu är det generativ AI som kommer ta över som AI-modell överhuvudtaget, liksom brett. Men det är lite olika. Ska vi bena ut det och definiera det en gång för alla? Ja, man kan säga så här att precis som du sa, så har man AI-utvecklingen har hållit på sedan 50-talet. Så Alan Turing pratade om de här idéerna redan då.
Och det man egentligen det man identifierade väldigt tidigt var det här som heter neurala nätverk, som är ett sätt att simulera hur hjärnan agerar, hur man associerar olika begrepp till varandra och så. Och sen så har det då blivit olika typer av tillämpningar i det här, och då kallar man det för smala AI, kan man säga. Smala AI som används för att kanske analysera olika förändringar, energiåtgång i energisystem och så vidare. Sen har det blivit väldigt specialiserade AI-tillämpningar som handlar väldigt mycket mer om optimering och sådär. Där har ju industrin, den har man redan anpassat sig till. Sociala nätverk, vi alla använder TikTok eller Facebook eller Twitter och så vidare. Deras algoritmer bygger ju på ganska enkla AI-modeller. Men nu de senaste, precis som du sa, spelutvecklingen har ju lett fram till en processorkraft i de här spel- eller matematikprocessorerna som är inbyggda i de här grafikprocessorna i datorn. Insåg man 2012 att det där är någonting man kan använda för att accelerera AI-utvecklingen. Och det har ju lett till en helt ny liksom utvecklingstakt egentligen av AI-utvecklingen då. Och det som har hänt nu senaste åren är att man har börjat analysera språk. Och man har insett att genom att få den här associationsförmågan mellan ord så kan man skapa då en language-modell eller språkmodeller, och framförallt jättestora språkmodeller. De är gigantiska, och då har man gjort det, plockat in allt det här, och sen så har man bett AI då att försöka generera fortsättningen på en mening, och då kallar man det för generativ AI. Att man ber AI att själv föreslå förlängningen av en viss mening. Så då kan man börja med att skriva, det här är en artikel av Göran Greider, och sen så kan man beskriva då, kan den fortsätta skriva då hela den artikeln. Och det där, eller samma sak med bilder, man ger den en startpunkt och sen så kan den då fortsätta det. Och det kan man få generativ AI. Och det är lite fascinerande att någonting som låter så enkelt som att man har tränat en modell i att förstå nästa ord, att det är det som ligger till grunden för allt det här som nu känns som att vi kan skapa nästan vad som helst. Ja. Patrik, skulle ni säga att det här är en revolution? Är det någonting alldeles särskilt stort som händer nu? Ja, det skulle jag säga. För som Christian påpekar mycket riktigt, mycket av den AI-förmåga som har varit i spel nu under lång tid har varit ganska responsiv. Det har handlat mycket om, som du pratar om, mönsterigenkänning, optimering, att försöka svara upp mot input som kommer från någon kreativ, generativ människa som har varit den som har drivit på. Men det som har hänt nu är att vi har sett de här olika förmågorna att generera eller skapa text, bild, ljud, video, kombinationer av det hela, multimodalt mellan varje. Och då har vi helt plötsligt tagit ett litet kvalitativt steg in i en annan riktning som inte tidigare har varit aktuellt. Men vi som har varit passionerade i det här, och kanske jag då ur ett kanske litterärt perspektiv och du ur liksom dataentusiastiskt perspektiv, har liksom sett att det här är ju oundvikligt. Det är klart det kommer bli så här. Hur skulle det inte kunna bli så här? Men framtiden var inte riktigt där då. Men den är här nu. Mm. Absolut. Så det skulle jag säga. Mm. Har du något konkret exempel? Jag tänker att vi lätt pratar om det här i väldigt stora målande drag och så vidare. Vi ska ju komma till de lite mer etiska aspekterna och så där. Men har ni något konkret exempel som verkligen har så här? Jag tror att jag har drivit ett bolag som heter iTeam, och vi är utvecklare och UX-designers. Och vi har använt AI, den här typen av AI, i 2 år. För det har varit inbyggt i våra utvecklingsverktyg. Så att vi får hjälp att skriva koden bättre. Och det är en väldigt konkret och en ganska disruptiv förändring som redan har skett. Men på ganska låg nivå hittills. Och vi ska komma ihåg att i Stockholm så är programmerare det vanligaste yrket. Så för programmerare så har det redan börjat förändra ganska mycket. Och med GPT-4 så får vi ytterligare nivå av förmåga att förändra oss programmerare och hur vi jobbar med de här verktygen. Men jag skulle egentligen kunna generalisera det och säga så här att det här egentligen handlar om utbildning. För att när man själv sitter som utvecklare och man fastnar någonstans, så betyder det att man egentligen själv inte riktigt vet vad är det här språket eller vad det här felet betyder. Så att det AI hjälper mig med hela tiden, det är att jag kan behålla mitt helikopterperspektiv, och sen så kan jag få hjälp med saker som handlar om förmågor och detaljer i implementationen som jag faktiskt inte längre behöver göra. Och det har ju förändrat mitt arbetssätt jättemycket och gjort att jag kan fortsätta vara en ganska relevant utvecklare trots att jag inte kan lägga så mycket tid på det.
Men samma sak gäller för all utbildning, eller allt där man fastnar. Så att om du är jurist och fastnar för att du inte kommer ihåg en viss lag, så kan du få den här typen av hjälp med liksom de här detaljerna och hjälp att hitta sammanhangen och hjälp att analysera. Så att jag tror att just i utbildningssammanhang, om man ser det väldigt brett och ser att det här är en utbildningsfråga, ett utbildningsverktyg, så tror jag att man har otroligt stor möjlighet att använda det just som det i sin vardag. Och vi ska ju djupdyka lite särskilt. Nu fick jag höra att jag ska använda den här istället. Bra. Okej, nu hörs jag. Vi ska ju djupdyka i just utbildning, jobben och hur det kommer förändras. Men jag kan inte låta bli att tänka på att programmerare är det vanligaste yrket. Men nu kommer vi alla behöva bli programmerare och samarbeta med AI på olika sätt. Och du har ju citat, Patrik, på din t-shirt. There are no passengers on spaceship Earth. We are all crew. Marshall McLuhan, citerbar. Exakt. Läs alla hans böcker, citerar honom hela tiden. Jättebra. Så jag tänker att den stora revolutionen är att nu är vi alla programmerare i någon utsträckning. Att vi kommer använda AI som co-pilot på något vis i allt vi gör. Ja, delar ni den bilden? Ja, det gör jag. Och man kanske kan uttrycka lite annorlunda och säga att på samma sätt som stora ingenjörsbolag idag har blivit mjukvarubolag primärt. Så att om du tittar på Scania till exempel, traditionellt gör lastbilar fantastiskt bra. De rekryterar mycket fler mjukvaruingenjörer idag än hårdvaruingenjörer. Mm. Så de har ju också förstått att de måste vara programmerare primärt. Man kan tro att de bygger lastbilar, vad har det med programmering att göra? Allting har det med att göra. Så att absolut, och jag tror också det här angreppssättet, eller inställningen att se det som en assistent, en sorts sidekick, en sorts, du vet, om ni alla är liksom Luke Skywalker eller prinsessan Leia, så kan liksom alla teama upp med R2-D2, för det är super om man gör det. Det blir mycket bättre film. Liksom. Och samma sak för oss. Och jag tror att tittar man och förstår lite grann vad möjligheterna är, då kommer man kunna nyansera sitt inflygning lite annorlunda, lite bättre, och inte prata om kanske vilka jobb kommer försvinna, utan vilka jobbuppgifter kommer försvinna, vilka kommer man slippa, för det finns vissa jobbuppgifter som man gärna inte gör alls, de är supertråkiga. Så att man kan absolut liksom skära i det på olika sätt för att få isär de olika liksom intressanta aspekterna av det här. På en konferens jag var på så var det någon talare som sa "We're not losing our jobs, we're losing our job descriptions." Mm. Vilket jag tycker är väldigt klockrent. Mm. Hur många av er är redo, skulle vilja ha en R2-D2 vid sidan och faktiskt jobba med AI som en co-pilot? Ett få? Ja, jag tänkte väl. Det var många som behövde tänka efter. Så här. Vem? R2-D2 vill man ha, C-3PO inte säkert. Nej, exakt. Då så, nu ska vi snart gå över till att prata om jobben specifikt, för det är ju därför ni också är här och vi ska släppa in Atte. Men innan vi går över till det så tänker jag att vi ska göra en tumme upp, en snabb fråga, tumme upp, tumme ner. Och Atte, du får jättegärna vara med på den här också. Och jag har specifikt valt att göra tumme upp, tumme ner fråga, därför att det här är annars en fråga som kommer gör att publiken vill ställa frågor, att ni vill laborera, liksom prata om det evigheter. Så vi håller det tight. Behöver vi ta en 6 månaders paus i AI-utvecklingen? Ja eller nej? Och sen kan ni ge en snabb kommentar. Patrik, du säger nej. Ja, jag tycker inte vi behöver ta en paus. Men jag tycker vi behöver accelerera andra aspekter av samhället. Som regulatoriska ansatser och liknande. Jag tror att jag har förstått det här moratorium, eller det här uppropet, som ett litet clickbaitat moratorium. Och tittar man egentligen vad som efterfrågas, så är det ganska sunt och bra och vettigt. Och jag backar alla de där grejerna. Du tittade lite på Christian, för han var nämligen med och skrev under det. Ja, och det är även vår vd på Silo har skrivit under det. Så att, jag menar, jag vill inte vara här och skjuta ner någon. Men jag tycker det är intressant just det här, att är det verkligen ett stopp som är det som behövs? Och vilket typ av stopp behövs? Jag menar visst, du pratar med om att stoppet ska bara gälla någonting som är mer avancerat än GPT 4.5 eller något sånt där. Så att det är inte alla som kommer kunna liksom bara, men vi vill inte stoppa, vi vill göra 5 eller 6. Vi har ju liksom inte de förmågorna, utan de som berörs av det här är ju egentligen liksom stora amerikanska bolag, kinesiska staten, om de skulle teama upp och liksom sådär. Så att, nej, jag tycker inte man behöver ett stopp, men jag tycker man behöver en sansad reflektion över vad vi vill ta det här någonstans. Och det kanske man behöver tid för om man inte är snabb då. Och Christian? Nej, men det är just precis det här. Det finns ju då, det här uppropet är specifikt till de här 10 stycken teamen. Det finns liksom 10 beslutsknappar. Ska vi träna nästa nivå av AI nu, eller ska vi göra det om ett halvår? Och då tycker jag att det är bättre att vänta ett halvår, för att redan på den nuvarande nivån av GPT-4 så får det så stora konsekvenser. Och skjuter vi för snabbt genom hela samhället i en sån här förändring, och dessutom inte ens bara stannar upp, låter oss stanna upp på den nivån som redan är transformativ som den är, då tror jag att det finns en väldigt stor risk att vi kommer få
en backlash om 3 år när vi, hela samhället har förändrat sig och ingen, och man undrar sig, varför blev det ingen debatt? Varför gav vi rakt in i det här utan att fråga, bara fråga, ska vi? Mm. Så jag tycker definitivt att vi ska pausa nästa nivå av alltså GPT-5. Och det här är ju då specifikt för de här 10 stycken teamen som finns, de flesta i USA och vissa i Kina. Resten av världen, vi i Sverige och alla andra, ska ju accelerera användningen så att vi kommer upp i par, så att vi liksom tillsammans på, och använder det här. Och sen kan vi vara, då kan vi vara mer redo när nästa version kommer, för den kommer vara ännu bättre. Mm. Och för de som inte vet, GPT-4, GPT-5, det är just de här stora language models, modellerna som ligger till grund för alla de verktyg som vi nu använder. Mm. Ja, som en liten kommentar. För jag håller verkligen med dig om den här, det övergripande samhällsnyttan av att liksom lugna ner sig lite. Men den här lugna ner sig lite tycker jag man kan göra utan att stoppa utvecklingen och forskningen. Man kan bara låta bli att sjösätta grejer. Vi behöver inte stora liksom realtidsbetatestsprogram som Teslas självkörande bilar, Bing, Bard och allihopa. De kan få sitta i sina labb och hålla på. Det är ganska intressant med forskning, spännande liksom, men man behöver inte sjösätta det. Men det man kan det vi föreslår, eller vi, de som har skrivit i det här uppropet har ju sagt så här, men ägna då det här halvåret också på de här 10 teamen att säkra upp de modellerna som finns. Aligna dem med mänskliga värderingar, säkerställa att de här olika etiska frågorna faktiskt blir utredda. Så vi börjar där. Och sen är vi redo. Så att det handlar ju verkligen om att sätta fokus på de viktiga frågorna så att vi vet när nästa nivå kommer vad vi ska leta efter och hur vi ska testa om de har förmågorna som vi faktiskt är lite oroliga för. För det, även om det kanske kan låta verkligen som science fiction, så är ju det här jag beskriver, eller det vi beskriver, det är ju att vi har ett AI som kan hjälpa till att utveckla AI vidare. Och nästa version finns det en viss risk att den också kommer förstå sin egen uppbyggnad och ha möjligheten att förändra sin egen kod. Och har vi ett AI som är bättre än människor på att programmera och som dessutom kan programmera om sig själv, så finns det liksom en risk att det här börjar få liksom en väldigt, väldigt snabb utveckling som går ännu snabbare än det vi ser nu, som redan nu går väldigt fort. Mm. Och det är den liksom skenande utvecklingen som framförallt Max Tegmark och andra är väldigt oroliga för. Nu måste jag avbryta dig. Ja. Jag lovade att det skulle bli en snabb fråga. Sen är det ju så otroligt angeläget och spännande. Att nu har jag hunnit glömma. Vad gjorde du? Tumme ner, tumme upp? Ja, men jag var ju så här. Ja, men jag är jurist, så jag säger att det beror på. Yes. Så. Inga kommentarer. Nej, men jag är väldigt ödmjuk och jag tror att man behöver inte vara rädd för AI. Det tycker jag inte att vi ska vara. Men man blir ju snabbt det när man tittar in och börjar förstå vilken stark påverkan det här kommer ha. Mm. Fruktansvärd respekt för det här. Mm. Och jag tror, och om jag bara, så att jag blir väl lite så här både och då i mitt svar. Men som jurist kring integritet, ska jag ha den? Just kring min personliga integritet, som är någonting som, det är en mänsklig rättighet som vi måste värna i den här snabba utvecklingen. Och vi såg redan under distansarbetet hur liksom våran digitala identitet liksom bara helt utsattes för stora risker och övervakning från våra, inte minst arbetsgivare och så vidare. Det finns ju en enorm kraft i det där. Vilken rätt har jag till min data? Äger jag ens min röst, fick vi läsa om igår. Och så vidare. Så att det finns stora utmaningar vi behöver lösa helt enkelt. Och här är jag lite orolig över att våra politiker inte håller på med rätt saker. Mm. Plastpåsar och sånt är jätteviktigt. Men ibland blir man lite trött, va? När vi pratar ju här om Tegmark och Nick Boström och så som pratar i för sig om superintelligensen som vi långt ifrån, men jag vet inte hur långt ifrån det är, om det är 5 år eller om det är 30 år, det vet ju ingen riktigt heller, va? Nu har vi ju ändå börjat sett liksom att ChatGPT kan ju ändå resonera, vilket var liksom så här, alla börjar säga det här är första stadiet i generella AI och så vidare, så det vet man ju ingenting om riktigt när det kommer, men det skapar ju, vad jag ska säga, just den här snabba utvecklingen skapar ju det här som jag inledde med att säga, den här ojämlikheten, den skapar ännu djupare klyftor i samhället, och stora klyftor i samhället skapar spänningar. Ja, men ni vet ju hur av historien har vi lärt oss att det är en ogynnsam utveckling i så fall, som vi måste hålla ihop samhället på så sätt. Och sen naturligtvis så kan man ju ha synpunkter på, vi har ju också läst om och också om du pratade om några få team som i stort sett sätter liksom världsordningen just nu. Vad är det för team?
för de som inte har satt sig in i detta? Ett kort svar. OpenAI, Facebook, Google, Baidu. Och sen så gissar jag på en typ 5 andra inom olika underrättelsetjänster. Som är lite småhemliga. Ja, precis. Ja. Och vi har ju faktiskt ett team i Sverige som sitter på AI Sweden som utvecklar en svensk sån här språkmodell. Den ligger inte på 4 nivån, så den är väl någonstans på 2,5 eller 3. Där skulle ju inte jag säga att man pausar, tvärtom. Där måste man öka då investeringarna, säkerställa att vi får med oss all data i den svenska modellen. Mm. Nej, men man ser, jag skulle säga att man ser liksom den här datamärkningen som ligger till grund för att man överhuvudtaget sitter alltså, när man sitter och märker upp vad som är en bild och vad som är en hund och vad som är en katt på bilden, för du måste ju liksom lägga in den datan. Jag förstår. Ja, nu pratar jag kanske på ett språk som man brukar. Så någon måste ju göra det jobbet, vilket då liksom big tech-bolagen använder då underleverantörer i Venezuela, Kenya, som får sitta där till urusla arbetsvillkor. En krona per timme i lön. Ens en gång det. Liksom. Mm. Så det, återigen, det här är ju inget, det är liksom historien upprepar sig, och det är så himla trist att det ska behöva göra det. Mm. Så det är väl en synpunkt. Jag vill bara säga att jag vet inte, håna plastpåsar, det är jätteviktigt. Kände att jag sa det. Sitter en kränkt plastpåse där borta. Jag var en papperspåse över huvudet. Nej, men jag tänker så här. Nej, men alltså, för det var ju faktiskt Nick Boström och Tegmark som sa det. Att det är, de framhärdar ju ändå att, liksom, att till och med att den här utvecklingen av superintelligens och det oregerliga AI överhuvudtaget är faktiskt ett större hot inom, på kort sikt, än klimatförändringarna, eftersom det kan då med den galopperande utvecklingen för, liksom, förstöra mänskligheten inom 40 år. Mm. Så att det är deras bedömning, ska jag säga. Yes. Men man ska ha respekt för det här. Ja. Superbra. Och nu har vi varit inne och nosat på kunskap, utbildning, på jobben och vad det faktiskt, hur arbetsmarknaden kommer förändras nu när generativ AI har slagit igenom. Så Atte, jag tänker att du ska få fortsätta. Så lägg inte ner mikrofonen än. Jag är nyfiken på, utifrån det perspektiv som du representerar, hur du ser på stora förändringen inom arbetsmarknaden och hur vi bör förbereda oss för den, helt enkelt. Nej, men jag tänker så här, vi har ju tittat, alltså digitaliseringen är ju ingenting nytt, och sen är AI också kom in. Det mesta vi har sett har varit machine learning, men vi såg ju, jag brukar gå tillbaka till åtminstone Frey and Osborns forskning då från Oxford 2013, som basinerade ut att 50% av jobben ungefär har en potential att automatiseras. Det betyder ju inte att, att vi kommer gå den vägen, för det har andra perspektiv som man ska väga in, det ekonomiska och så vidare. Så vi har ju haft ögonen på det här väldigt länge, men det är klart att med ChatGPT så kastas vi in i ett väldigt kraftigt språng. Och nu sitter ju alla och liksom räknar om lite grann vad det här kan innebära på arbetsmarknaden. Och ni har säkert här inne sett de senaste beräkningarna. Man har försökt se till att det är 300 miljoner jobb ändå som man förväntas liksom påverkas. Och det är klart att det är arbetsuppgifter och en R2D2. Ja, absolut, så är det en ny superkollega som man har, som har liksom medicinsk examen, juridisk examen. Ja, men ni vet, jag kan alla världens språk, sover aldrig och så vidare. Vem vill inte teama med en sån? Det låter som en tech bro. Ja. I Silicon Valley som aldrig sover. Ja, för sig. Nej, men så det är klart att det är någonting fenomenalt som vi genomgår. Och jag skulle nog säga att några beräkningar har också visat att det är ungefär vart femte jobb. Nu är det mycket av det här beräknat på amerikansk arbetsmarknad. Men ungefär en femtedel av jobben, så kommer mer än hälften av arbetsuppgifterna faktiskt försvinna. Så jag är så här, ja, jobben har alltid förändrats. Jobb har i och för sig försvunnit, ja. Men jag undrar liksom, jag börjar gå i tankebanan att det kanske är fler jobb faktiskt som försvinner än vad vi kan estimera idag. För jag skulle nog säga att när mer än 50% av ens arbetsuppgifter försvinner, det vet jag inte. Det är ganska mycket som förändrats. Men vad man hoppas ju på att R2D2 här nu då ska göra, det är att öka våran produktivitet. Vi har ju med tidigare innovationer, vi har ju haft maskiner som har tagit över arbetsuppgifter som kan röra sig, resa snabbare än oss, tekniken, den kan lyfta tyngre och den kan liksom
räkna snabbare och så vidare. Så att, att vi har gjort, vad ska jag säga, de maskinerna har ju liksom hjälpt oss att i stort sett 50-faldiga, tror jag, vår produktivitet under 1900-talet. Och det hoppas man väl på. Man ser liksom att hoppas vi ska liksom öka vår produktivitet med den här tekniken också. Vi får väl se. Mm. Alltså, jag hoppas ju också det, men man vet ju aldrig. men det som är det stora, det är väl att, som jag tror att skakar om i sig grunden, det är att vi har liksom, vi har ju under väldigt lång tid haft en automatisering och robotisering av klassiska liksom arbetaryrken, fabrikerna och liksom maskinerna. Så. Nu är det ju det som är liksom det nya nu, det är att det är de kognitiva förmågorna som AI hjälper oss med. Det vill säga de här färdigheterna och kunskaperna som vi har pluggat skitlänge för att erövra. Och dyrt, stora studielån för att erövra. Ja, men va? Det handlar om finansiell liksom, rådgivning, analys, medicinska diagnoser, allt, och revisionsarbete etc. Det här som vi har också vissa delar som vi en gång i tiden sa att AI inte kommer att kunna vara lika bra som oss på. Alltså mer kreativa, idégenererande uppgifter. Ja, så det är det här. Och sen har vi alltid sagt att ja, men kreativa yrken finns ju kvar och så vidare. Men nu ser vi att jag tror att det är Tegmark som brukar jämföra liksom, kapaciteten hos AI liksom med ett hav som hela tiden höjer sig. Och att det höjer sig i nivå hela tiden. Och sen det blir mindre och mindre kvar helt enkelt som datan inte kan klara av. Här finns en snygg brygga över till herrarna här. För när vi satt och pratade inför det här samtalet så sa ni att ni såg framför att alla kommer sitta på varsin alptopp om några år. Vad menade du, vad menar ni med det? Ja, det är precis. Nej, men jag tror att så här, det Tegmark inte nämner i den här, det är ju att det finns ju alptoppar som väldigt såna här, och jag gillar verkligen den metaforen. Man tänker sig att vi har då berg som representerar komplexitet. Det finns vissa berg som är lite mindre, och det är så här komplexitet som vi förut trodde var liksom helt omöjligt för datorer att klara av, och det är ju spela schack eller go och så där. Det är toppar som vattnet då, AI-vattnet har liksom redan passerat över. Och sen finns det andra toppar som liksom ligger högre upp, och där bara för 3-4 år sedan när Tegmark hade liksom var här på internetdagarna så hade han fortfarande kvar den, att då var ju programmerare en av de där topparna som liksom var de absolut högsta, eller då AI-utvecklare som också var väldigt högt upp. Och då skulle jag väl säga så här, har vi då kommit hela vägen upp så att vi har liksom ett AI som klarar av allt då? Ja, det skulle jag inte säga, för det jag tycker som saknas i hans bild, det är att vi har ju då komplexa utmaningar som faktiskt vi behöver lösa. Och det är ju till exempel klimatomställningar, energiomställningar, hur får vi ett rättvist samhälle i hela världen, hur får vi liksom hela världen att må bra av de här. Ja, det är den typen av, och det är där jag tror att vi behöver politik. Så här, om vi nu säger att vi blir av med massa uppgifter och vi ökar vår produktivitet, ska vi inte då samtidigt verkligen accelerera det och fylla på med de uppgifterna som vi faktiskt behöver lösa, som de flesta organisationer har i sina liksom målsättningar och sina värderingar och sådär, men som man nästan aldrig kommer till för att verksamheten tar all energi. Så hur tänker du att det ska samverka? För samtidigt så AI-modellerna kan ju också hjälpa oss att simulera konsekvenserna av olika policybeslut och ja, men det är precis det man ska göra. Så att använda AI för att, jag skulle säga så här, att under hela industrialiseringen så har vi tagit uppgifter som från början var liksom rovor och dra i, liksom, gör, liksom förbereda marken för att så här, sätta potatis eller gå ut i skogsindustrin och automatisera den typen av jobb. Och det är väldigt enkla jobb. Och sen har vi då under slutet av 1900-talet automatiserat alla komplicerade jobb som liksom kräver någon sorts analysförmåga. Så. Men det vi har kvar nu, det är alla de här komplexa uppgifterna som ingen har lyckats göra någonting åt tidigare. Och de blir fler och fler, och på grund av AI så blir de ännu mer komplexa. Så att det är där vi måste skifta om vårt liksom mindset nu i samhället, att börja lösa de här komplexa utmaningarna. Det är precis det här jag tänkte komma till, för att jag tänker att nu har vi liksom målat de stora penseldragen. Det sitter säkert en hel del i publiken och funderar sig, men okej, okay, vi förstår utmaningarna, men vad innebär det för oss på vår arbetsplats? Vad är det för något som jag skulle bara vilja tillägga då i den här utvecklingen, det är att vad som händer på ens arbetsplats, det är att, det är att fler människor kommer ju med de här verktygen att kunna göra ditt jobb. Så konkurrensen om ditt jobb ökar. Och då vet vi alla vad som händer. Då brukar också lönerna gå ner. Så det blir mindre lönekuvertet hos stora grupper. Det andra är ju att också de här väldigt
de här verktygen gör ju andra yrkesgrupper å andra sidan ännu mer specialiserade. De får alltså någonting, ett verktyg att levla med, va? Vilket gör att de drar ifrån ännu mer. Så att jag tror, återigen, jag är inne, jag kör klyftan idag, känner jag. Ja, men så vi drar det verkligen en arbetsmarknad som drar liksom åt två håll samtidigt. Så det ska vi ha med oss, att det är en utveckling. Och sen ska jag säga så här, alla de här långa utbildningarna som då vi har erövrat och liksom vi har byggt upp en status på våra arbetsplatser i den här hierarkin som trots allt finns mellan kompetenser och kunskaper på en arbetsplats, den utmanas ju. Så det blir spänningar på arbetsplatsen. Nu kommer in någon ny helt plötsligt som har kunskap som graderas mer än min, till exempel. Mm. Alltså jag tror att många individer också kan få helt enkelt en lite existentiell kris. Jag tror att vi redan är där. Jag vaknade i morse till ett DM. Meddelande från en kompis som är vd för en kommunikationsbyrå i Göteborg. Hon skrev: Paulina, jag behövde skriva en brief till en kund. Och den behövde vara ganska avancerade idéer. Så jag bestämde mig för att använda ChatGPT för att generera den. Och det tog 40% av tiden det brukar ta. Och jag fick såklart tweaka och sådär. Men grunden var ju perfekt, den som var genererad då liksom. Och jag vet inte om jag ska känna att jag är alldeles snart arbetslös och redundant, eller om det här är fantastiskt. Nej, men det är precis. Och hon sätter verkligen orden på hur man känner. Ja, och jag måste bara inflika lite grann kring den här existentiella kriskänslan. För det är uppenbarligen så att dudes som Max och Nick, de är superstressade nu. För de har suttit på den här toppen och de har aldrig varit hotade av någon teknikutveckling som ska ta deras jobb. Liksom. Och nu är Max så här, vad ska jag göra nu då? För att det är ändå så att 5 miljarder människor på planeten, de är inte ens med. De är inte med i den digitala världen. Om den digitala världen skulle bara explodera så skulle 5 miljarder människor på planeten inte märka av det. Det skulle vara så här. Det är inget annorlunda idag. Det är samma som det var tidigare. Och vi alla andra här med våra vita skjortkragar och liksom så här, jobb. När jag berättade för min son att jag ska gå och jobba. Jag så här, jag ska jobba. Vad är det här? Och, så att det, är liksom, det är klart att det är så att alla känner sig superstressade om liksom du kan få en teknologi som kan hjälpa dig blixtsnabbt med supermässiga bra grejer. Men det kommer tillbaka till den här mänskliga, psykologiska dimensionen. Eller ditt liksom, medmänskliga. De stora problemen som vi har i samhället idag handlar om medmänskliga relationer. Det är inte så här, ah, men vi har inte vision, så därför kan vi inte lösa det här med saker och ting. Fasiken liksom, vad synd. Nu får halva planeten lever på $1 om dagen och inte får något käk. Liksom. Det är inte för att vi inte har fission, det är för att vi inte har en medmänsklighet som är tillräckligt inkluderande. Så att alla liksom tas om hand. Vi skulle kunna omvärdera, liksom, flytta liksom pengar till andra ändamål. Så skulle liksom alla som har miljarder skulle kunna få ha miljoner. Så kan vi andra som har 10 000, vi kan få 1 000 kanske. Så man skulle kunna liksom lösa massa problem på planeten och skapa liksom min inre hippies fantasidröm om att liksom den globala byn som Marshall McLuhan pratade om var inkluderande och fin. Och inte det här toxiska IT-landskapet där det är bara botta som pratar med varandra och vi andra checkar ut och tänker det här kommer aldrig hålla. Så att jag var lite så här, när man pratar jobben och man har den här känslan av att liksom ha så här, men vad då kan liksom, kan kidsen mer om tekniken, om jag är ju bara outdated direkt, eller om teknologin kan lösa det, vad händer då med mig? Alla de här känslorna kommer ju av att du inte har en gedigen bas som du står på i ditt eget livsåskådande. Det är liksom... Så då kommer Kierkegaard in. Ja. Nej, men det är liksom det filosofiska rummet här. Jag menar att när man hör om all den här fearmongering-grejen, för men du vet, the end is nigh och nu kommer allting bli jättedåligt, så är det så, men varför tror du det? Mm. Och så säger du så, men det är för att AI kommer utveckla egen AI och så kommer det bli obegripligt för mig. Mm. Alltså, jag förstår inte teknologin. Ja, men välkommen till klubben. 5 miljarder människor och alla andra förstår jättelite om massa saker. Du sätter dig i flygplan och tänker, jag hoppas verkligen att någon kan vara det här jag är. Jag kan inte det liksom. Och då är det så här, någonstans så måste man bara släppa kontrollen och känna så här. För när Elon Musk var på Joe Rogan och pratade om AI och Elon Musk, eller Joe Rogan var så, men kommer den vara ondskefull? Den här superintelligensen som Max är stressad över. Kommer vara, ja, då säger Elon Musk något väldigt insiktsfullt. Då sa han, nej det kommer inte vara så. Men det kommer vara utanför vår kontroll. Mm. Och då är det så, men vänta, världsåskådningen eller den hegemoniska miljön, liksom, vilka bestämmer i världen? Ja, men USA och kanske Kina och några till får prata. Liksom. Europa försöker vara med, men det får vi inte. Och så här. Det kommer liksom förändras radikalt. Och ingen har ju något svar på vad det är den andra, efter apokalypsen, den efter förändringen, när vi har liksom allting som är helt annorlunda än vi har idag. Är det bättre eller sämre? Är det ingen som vet? Och då blir det så, okay, är du optimist? Yay, vad bra. Så här. Eller nej, stressad? Nej, absolut inte mer liksom. Vi vill inte ha en mer
Vi vill inte ha flera människor som kan göra flera saker, för då kommer alla vara Donald Trump och bara twittra ut massa skumma grejer. Man vill inte ha ut allting i huvudet liksom, och exponera det för alla andra. Men någonstans så blir det ändå så att vi måste ju ta det här med de mänskliga värderingarna. Vad vill vi ha för samhälle? Och de frågeställningarna, de löser vi inte på 6 månader. Du vet, Aristoteles började prata etik, och sen 2000 år senare så är det så här, men vad är gott egentligen? Jag fattar inte det här. Och vi säger, men får vi bara 6 månader på så kan vi liksom aligna våra teknologier till vår nya förståelse. Det kommer inte hända, va? Så att vi måste ju ha, techprogrammet måste få rulla, och sen så måste vi göra en massa andra saker som egentligen inte är så techiga. Det här är en enorm fråga, och jag undrar vem som faktiskt kommer ta det ansvaret. Men den frågan får vi ta efteråt över en kopp kaffe eller någonting. Nu är det Christian och sen Atte, men jag skulle innan dess vilja göra en sån här audit igen och bara, hur många av er känner ett kolugn inför det här? Ingen oro alls, sträck upp handen. Ja, det är ändå några stycken. Bara män. Just saying, tror jag. En kvinna, okej. Okay. Hur många känner en viss stress? Sträck upp handen. Ja. Och hur många har redan kommit till livskris, identitetskrisnivån? Upp med handen. Någon enstaka sådär. Vi får ta en terapisession efteråt. Christian. Jag kommer inte ihåg riktigt vad jag tänkte. Nej, men, jo, nej, men, jo, men apropå livskris, tror jag att alltså, digitalisering, det här är egentligen bara förlängning av alla frågor som vi redan har jobbat med digitalisering. Och jag har jobbat med många kunder som har blivit stressade för att det kommer någon liten startup, och vi har jobbat med den befintliga organisationerna. Och det vi har sett är att det är verkligen en sån här Kubler-Ross liksom, svacka man går igenom med depression, bargaining och depression och anger. Ända tills man kommer till acceptance. Och så tror jag att vi alla och hela arbetsmarknaden, alla länder, alla kommer behöva gå igenom den här. Men vi måste på något sätt i längden också acceptera att så det här är dit vi är på väg. Men det jag skulle säga i det här, det handlar om att, apropå det du säger om 5 miljarder människor. Jag tror en viktig fråga kommer bli, vad finns tillgången till de här? För just nu så har vi alla fri tillgång till den här tekniken. Och det är ju toppen, än så länge det varar. Men ganska snart så kommer liksom de här modellerna bli mer och mer exklusiva. Och bli en elit som har råd att använda dem och så vidare. Så att just nu så är vi liksom i ett läge där vi experimenterar. Det var någon som sa, vi är in the Napster moment of AI. Av internethistorien. Ja, exakt. Ja. Så att det kommer bli liksom centraliserade krafter som börjar styra och ställa det här. Frågan är då, kommer vi i västvärlden liksom stänga ute stora delar av världen som inte får tillgång till den här tekniken? Eller kommer vi se ett värde där vi får faktiskt en distribuerad AI som verkligen går att träna på många olika håll? Jag tror att det finns den absolut största, mest spännande utvecklingen av det här. Det är att till exempel väldigt många länder i Afrika skulle kunna använda sig av den här tekniken för att börja bli konkurrenskraftiga i förhållande till oss i västvärlden. Och det är klart att det kommer ju också, så här, vad händer då med hela världsekonomin? Och vad händer, alltså, så det är liksom hela havet stormar på så många olika håll här. Men jag tror att det är viktigt att vi vågar tänka de här tankarna nu. Och jag tror också att det är verkligen ett bra tillfälle för att få ett mer inkluderande samhälle där fler faktiskt är med i världsutvecklingen. Jag tänker att vi ska konkretisera det här lite igen. Jag känner att det är lite, även om jag också dras till de filosofiska frågorna, så är det lite min uppgift som moderator. Christian, du var inne på det här liksom motståndet i digitalisering. Vi har tampats med de här frågorna sedan alltid. Vad finns det för hinder för faktiska organisationer, individer och så vidare att faktiskt börja använda generativ AI dagligdags i sina verksamheter? Ett hinder är att vi skickar vår data. Du var inne på det där, är det mitt eget data, äger det? Skälet till att OpenAI har kommit så pass mycket längre fram än många av de andra, det är för att de har tidigt gett tillgång till det här. För att då har de fått människor som ställer frågor och som ratar svaren om de är bra eller dåliga. Det är en otroligt värdefull datamängd. Den datan sitter nu hos OpenAI. Och en annan del av den datamängden, det är ju alla vi som skickar iväg våra affärsplaner för att få hjälp att formulera om dem bättre och så vidare. Då skickar vi liksom massor av material. Och där finns ett exempel där Samsung har sagt så här, men vi tillåter inte, vi stänger av liksom ChatGPT i våra brandväggar just för att vi ska förhindra våra anställda att skicka iväg hemligt material in i det här systemet. Så det är ett hinder, och det är ett rejält hinder, och det borde vi verkligen ta på allvar. Så att alla organisationer som sitter borde jobba med liksom den här, oss som företag då. Men liknande, så att vi verkligen säkrar att vi får en lokal utveckling av det här. För annars så kommer vi inte klara av att styra det här framöver. Så det är ett hinder. Ja, får jag bara lägga till en sak rörande det? För apropå att vara konkret. Du har rätt i det att det som är tillgängligt idag som är absolut mest avancerat är också det som är mest stängt.
Så ChatGPT är ett exempel på att de använder en stängd modell som vi har ingen aning om hur den är tränad eller hur den fungerar. Eller, och datan kommer ifrån, ingenting. Det var ett intressant inslag från Niklas Thompson på The Atlantic om just det här apropå en av datasätten. Och när man börjar titta på det så blir man ganska förvånad över vad som har gått in i det där. Men vad jag ville säga var rörande det här. Det är ett hinder att det är så. Men det som är lösningen på det är också det som håller på att ske nu. Att vi börjar se en profilering av massa öppna modeller. Mm. Och de är kanske på sätt och vis inte riktigt där ännu. Men de är ändå ganska bra. Man kan göra ganska mycket mer. Så det är väl liksom ett amerikanskt bolag som Databricks går ut och släpper en väldigt stor språkmodell. Helt öppet, helt fritt. Du kan ta den, instruera den, göra vad du vill med den. Proprietera den för dig. Ta din proprietära data och du äger allting som den gör. Och du kan liksom, och det är bara ett exempel. Vi på Silo har teamat upp i Norden för att liksom försöka skapa förutsättningar för AI Sweden och andra entiteter att liksom få lokala språkmodeller som är öppna, som är tillgängliga för att just det blir som en sorts motståndskamp. Liksom. Vill man ha det här blackbox-mässiga utmanande liksom skicka iväg data eller vill man försöka skapa ett alternativ som kan fungera bättre konkret för oss? Mm. Från våra värderingar hur vi vill göra. Mm. Så att det här Silogen-initiativet som Silo AI gick ut och annonserade nu syftar till att försöka hitta ett sätt att få Europa värderingar att bli liksom konkretiserade, möjligt att arbeta utifrån på ett lite snabbare sätt. Och så tittar vi på Norden framförallt med Sverige och Finland. Mm. Där vi har tillgång till den fantastiska Lumi-superdatorn i Finland. Mm. Så att det finns ju ett sätt att överkomma de här problemen som vi har identifierat. För man ser dem direkt. Och Samsung var ju roliga. De hade ju anledningen till att de gick ut och sa så var ju för att det var några som hade tagit produkthemligheter, interagerat med dem kring ChatGPT och inte riktigt insett att men nu har OpenAI dem. Inte för att de kanske skulle göra någonting med det, men bara arbetssättet visar på att kraften, möjligheten, attraktionen är att använda de här teknologierna är så stora så att man åsidosätter vissa etiska värderingar kanske. Mm. Och då kommer de här banen och då säger Italien så här, nej absolut inget ChatGPT i Italien, GDPR breach. Mm. Samsung säger nej absolut inte. Men det kommer inte hända, det kommer inte påverka alla andra som kommer försöka hitta det här. Och vi behöver hitta ett sätt att få det här att fungera bättre för oss. Och jag tror de här initiativen kring profilering av öppna källkodsinitiativ är ett sånt. Mm. Italien-exemplet är ett exempel på att faktiskt läckte uppgifter. Så det är lite annat case där. Är det någonting som man som vanlig människa behöver vara orolig för? Går den här utvecklingen för snabbt också i den bemärkelsen att man faktiskt inte säkerställer att datan är trygg? Alltså så här, om man tittar på svenska AI-modellen GPT-SV så har ju de då begärt att få använda sig av Kungliga bibliotekets datamängd, men fått nej. Så istället så har de då, istället för att använda liksom vår litteraturhistoria och liksom svenska språket och alla liksom insändare eller vad säger, alla artiklar som är skrivna och inskannade hos KB, så har man då tagit Flashback och familjeliv. Så att, ja, men det här är ju en jätteviktig fråga. Så vad är det vi skickar in? Så kommer vi träna de här språkmodellerna att förstå vårt samhälle. Så att, ja, men, och då kan man säga så här, ja, men det är väl rimligt för att så här, om det är författare och skickat in en bok till Kungliga biblioteket så är det inte rimligt att du sen ska liksom, någon skriver så här, skriv en bok som om den var skriven av Agnes Lidbeck så får man liksom en lång beskrivning. Som är din festmö för transparensens skull kanske man ska säga. Så vi har ju väldigt många diskussioner om det här. Men så att, det här är ju skitsvåra frågor på båda sidorna. Så det måste man ju reda ut. Så det här, för att vi ska få svenska modeller som verkligen är tränade på så måste vi, så att, det var någon som hade testat att be ChatGPT kritisera Donald Trump och det gjorde den mer gladeligen. Och sen så gjorde de samma sak fast med Joe Biden och då kunde så här, jag kan inte ta politisk ställning. Så men den har, de här modellerna har ju på grund av vad den är tränad på en inbyggd färg. Och det handlar om vilken data stoppar vi in i den och hur tränar vi upp den? Vilka alignments har vi? Hur styr vi de här och vad sätter vi gränserna runt omkring? Och det är där vi liksom som samhälle måste vara involverade i den debatten. För det, om vi nu sätter då jurister och liksom skriver affärsplaner med en bias från ett AI och sen så vet vi inte riktigt vad den datan har byggt på. Så visar sig att det liksom, om man följer det tillbaka, det är en diskussion från familjeliv eller från Flashback som gör att den får den här beslutet. Det är djupt problematiskt. Det är en dystopi. Vi ska prata om sådana. Ja. Nej, men jag tänker också på att det du säger är inkludering. Och det är också liksom ett globalt problem med det här. Att är alla människor representerade? Mm. Du har över 3 miljarder människor som överhuvudtaget inte har tillgång till internet och kan överhuvudtaget liksom,
färga den datan som vi använder oss av. Så naturligtvis så blir det är också problematiskt. Sen tänker jag, om jag lyfter tillbaka det till arbetsplatsen lite grann nu då, så handlar det om i alla förändringar att vi tänker på de mänskliga grundläggande värderingarna i all den här alptopps-diskussionen, liksom, så är vi i grundläggande behov. Och i kraftig förändring så är det trygghet. Det är att kunna se hur jag tar mig liksom fram, hur jag kan växa med mitt jobb, hur jag kan behålla eller framförallt ta nästa och nästa jobb igen. Och här ser vi framtidssäkringsindex som Futurium producerar varje år. Då mäter vi liksom attraktiviteten och pulsen på arbetstagarna i Sverige, hur man upplever sig som framtidssäker att kunna ta nästa och nästa jobb och så vidare. Och då visar det sig liksom att vi går lite åt fel håll. Alltså i stora grupper så ser vi idag liksom att framtidstron och förhoppningen att kunna ta nästa jobb har liksom halverats sedan 2019. Och det är ju helt fel håll. Och är det på individnivå? Ja. Hur jag upplever att jag är liksom framtidssäkrad. Exakt. Ja. Det vill säga, och då frågar man, så finns det följdfrågor så här. Får du den kompetensutveckling du behöver? Nej, upplever stora grupper inte får den kompetensutveckling de behöver. Så här behöver vi liksom se till, har vi de rätta sakerna på plats? Kan vi erbjuda trygghet? Kan vi visualisera de här bryggorna och broarna vi behöver? Förstår vi att kompetensutveckling är det liksom guldet eller oljan eller hur man nu ska liksom ha för liknelse som vi behöver för att det här ska liksom gå ihop. Och och sen tror jag också att det här med, jag ska vi också ha med oss, jag kastar in också i den generationsforskning som finns. Vi har en ung generation idag som jag vill följa, och vi alla vet liksom, med den geopolitiska liksom situation vi har och så färgas ju. Och inte minst då pandemin vi har gått igenom, så det är klart att det är sådana krisartade händelser som det faktiskt var för den yngre generationen. Kanske inte riktigt lika krisartat för mig att sitta hemma. Men för dem var det, för avsaknade ritualer och vuxenmarkörer och allt det här. Det var ju liksom, det är en generation som inte har fått upplevt det. Och jag tror att det kommer avspeglas i ännu större krav och behov av trygghet. Och dessutom så har en generation som ska komma in nu på arbetsmarknaden, där jag som senior kanske bara, jag tar min egen lilla R2D2. Jag behöver liksom ingen, alltså, som jurister till exempel, det finns en enorm upplod av bitrisar som man kallar det, som gör, alltså det är skittråkigt så här, research, man får sitta och mala, men det är en lärande process. Liksom att man, eller juniorer, liksom att man får det här bakgrunden och att man hela tiden, det här lärandet på arbetsplatsen som man gör tillsammans med en senior. Det riskerar ju idag att försvinna. Så att jag tror att vi ska ha ögonen på en yngre generation, vad det här kommer betyda av deras behov och deras introduktion på arbetsmarknaden också. Jag har två följdfrågor. Den ena är, vet man anledningen till att färre och färre känner sig framtidssäkrade? Kan det vara så att just på grund av att utvecklingen går så snabbt så finns det inte på samma sätt en utbildad, insatt senioritet som kan utbilda de nyanställda och så vidare? Finns det ett glapp där? Eller vad beror det här på? Det beror på många olika saker, men framförallt för att man erbjuds inte. Några erbjuds inte helt enkelt den kompetensutveckling de behöver. Och en del gör det, fast å andra sidan då är det inte liksom reellt att jag ska kunna klara av det. För då ska jag göra det på arbetstid, jag som ändå liksom är 120% övertid. Ja, men ni förstår, liksom, det är inte ens rimligt att kunna genomföra den kompetensutveckling som mitt arbete och mina dagligvara arbetsuppgifter kräver. Så att det är en mix av olika anledningar, det är det. Mm. Samtidigt så ser vi att det finns en grupp på arbetsmarknaden, högutbildade, som är jättenöjd och får den kompetensutveckling de behöver. Nu tycker jag att vi har gjort någonting fantastiskt på svensk arbetsmarknad idag, som parterna har suttit ihop mycket. Det är ju den omställningsstudiestödet som finns, där vi som individer faktiskt kan ta ett större ansvar för våran kunskapsbyggnad genom att faktiskt inte kanske bara behöva liksom kompetensutveckla oss på de arbetsuppgifter och den plats vi är på idag, utan faktiskt också kunna ta ett individuellt ansvar. För den kompetensutvecklingen har ju fortfarande arbetsgivaren ett ansvar för. Men jag kan också faktiskt förkovra mig för att kunna växa som både människa över tid, för att säkra min kompetens över tid. Då på sätt och vis är det tecken i tiden om att vi måste ta större ansvar för vår egen vidareutbildning också. Ja, att hålla oss uppdaterade. Ja, och det är en fantastiskt smart liksom, reform som man har gjort. Jag tror inte ens man förstår hur bra den är. Nej.
tyvärr så såg jag en newsflash igår att sittande regering då har liksom börjat liksom, pengarna räcker inte och inte lika många kan få. Så här. Det är fruktansvärt. Det är jättedumt. Och skulle inte ha tagit bort plastskatten? Nej, heller. Jag är där igen. Och så hade jag en följdfråga till. Det här med trygghet. Viktigare än någonsin att vi faktiskt gör att människor känner sig trygga i den här oron, identitetskrisen, vilken nivå man än har nått till. Hur skapar man den? Jag tror inte vi ska skapa den. Jag tror att det finns en fara i det här. Jag tror att vi, alltså tittar man på tidigare skiften i industrialismen så har det varit stora skiften när man går från det ena till det andra. Och då är det vanligtvis så blir det krig, det blir olika väldigt destabilisering, nya maktförhållanden, gamla rikedomar försvinner, nya skapas. Och det här skapar jättemycket tumult. Och det man ser är att i de skiftena så är det de som har politiskt fått flest röster. Det är de som erbjuder trygghet. De som erbjuder enkla lösningar. Nu ska vi ge alla liksom förutsättningar. Nu ska vi ta hand om er. Och så där. Jag tror att det vi behöver är att prata ärligt om de här frågorna. Jag tror att vi behöver ha debatter i liksom partiledardebatter som pratar om på riktigt vilket samhälle vi är på väg in i. Och som redan varit för förändring. Jag tror inte vi har hört någon partiledardebatt att digitalisering har varit en fråga ens. Jag tror att människor känner sig ännu mer oroliga om man tror, man ser så här, vi är på väg åt helt fel håll och det är upp till mig att göra någonting åt det. Då tror jag att det finns alla som erbjuder trygghet som enkla svar kommer liksom dö oss tillbaka och göra oss ännu mer oroliga egentligen. Det vi behöver inse är att vi pratar ärligt om de förändringar som finns. På 90-talet så gjorde man ju en enormt bra investering i hem-PC-reformen. Skälet till att väldigt många i spelindustrin och kollegor till mig är där de är för att de hade en dator hemma de kunde sitta och labba på. Det var otroligt viktigt, en sån reform. Och där kanske man pratar om det som en infrastrukturreform, jag vet inte om det var så. Men jag tror framförallt att det var en utbildningsreform. Vi tog tid på kvällen att sätta och lära oss att programmera HTML och mejla och massa saker. Vi tog med oss den kunskapen in på våra arbetsplatser. Jag tror att det behövs liknande typer av reformer i politiken idag. Att man verkligen satsar på utbildning och ser till att man skapar förmågor för människor att själva ta ansvar för sin egen utveckling. Och det var precis det jag tänkte komma till. Ja. Vad innebär det i praktiken, en sån reform? Ja, men det där är superbra. För jag är 100% med dig. För att sättet som vi liksom tar oss an det här, det är inte genom en stark defensiv, utan det är en offensiv. Och den offensiven ska vara utbildningen. Det ska vara utbildningen och förutsättningarna för att förkorva sig. Och då kan man fortsätta spinna på det som du pratade om, det här med att om du har om du är copywriter idag eller du är liksom journalist eller vad du är för någonting och du inser så här att jäkla nu börjar hända grejer, man ska bubbla. Vad man skulle vilja göra är att möjliggöra liksom att du kan förkovra dig på arbetstid på någon vänster, hitta någon mekanism för att liksom, okej, du kan du producera mindre och studera mera. Och sen har vi liksom, höjer vi utbildningsnivån hos alla i alla yrken så att allt ifrån liksom copywritern till Max Tegmark till liksom vem programmerar killen. Liksom alla behöver liksom lära sig vad möjligheterna är. För om vi kan göra den här alliansen med teknologin så blir det alltid, åtminstone inte bara dåligt, det blir ganska intressant. Och det var samma sak, jag menar, jag gick på gymnasiet på 90-talet och då helt plötsligt hade ett amerikanskt bolag som heter Texas Instruments skapat väldigt avancerade miniräknare. Och vi som pluggade på naturvetenskapliga linjer var så här, perfekt, kolla sinuskurvor och grejer. Och nu kan man säga, som Anders Enström visade, men nu kan man liksom, med Apples inbyggda liksom native förmågor liksom fota former eller handskrivna former och få ut liksom algebra och liknande och lösningar. Och det är supersnyggt. Liksom. Och då är lärarna så här, men vad ska jag undervisa nu då? Nu kan jag liksom inte berätta hur det här funkar. Nu, de bara fotar och gör det. Liksom. Så det blir produktivitetshöjande, men man liksom är lite fördummad. Så att vi måste hitta sätt att ta de här liksom, mobiltelefonen, miniräknaren, generativa AI och säga, aha, intressant. Hur får vi det här att funka allra bäst? Och då tror jag utbildning är det enda sättet. På samma sätt som folk säger, fri marknadsekonomi är så himla bra. Liksom, förutsätter liksom att alla kunder är typ informerade köpare med likadan plånbok och kan välja ekologiskt om de tycker det är viktigt. Och så här. Men så är det ju inte. Spelplanen ser ut så här. Och då funkar liksom inte en fri marknadsekonomi annat i ett sorts teoretiskt, abstraktmässigt sätt. Så vi måste konkretisera det. Och det gör vi genom de här då politiska. Politikerna måste verkligen förstå vad det här innebär. Och det finns, som du säger idag, väldigt få politiker som uttrycker sig i termer av visioner. Okej, så här, nu är det bara kaos överallt och här är vad vi ska göra. Nu är vi så här. Vi ingen enkel lösning, så ingen quick fix, ingen liksom, att vi marscherar till Rom i 30 000 pers. Utan vi liksom måste hitta ett sätt att få folk att ta eget ansvar och känna sig, okej, men om jag ska ha en relevans som en yrkesutövande person i ett visst yrke, och den dynamiska miljön som jag befinner mig i är helt annorlunda. Jaha, vet du vad? Du har ett val här. Du kan bli en dinosaurie
och bara den kommer dö ut, eller så får du liksom föryngra dig på något sätt. Och då måste vi ge förutsättningar till det. Men jag skulle bara säga att trygghet är ju utbildning idag. Det var ju det jag försökte säga. Så att det finns ju, och trygghet kan absolut luras till att förkläs i liksom enkla och populistiska budskap, självklart. Det vill säga att trygghet betyder att du behöver inte förändras. Du behöver inte liksom, men trygghet i förändring är ju att skapa de här broarna och vägarna framåt. Så jag ser att jag har en plats även i framtiden. För ser jag inte den, då klättrar jag ju bak och sätter mig längst bak i bussen och ställer till besvär och kastar. Så en enkel trygghet eller förenklad trygghet i det här fallet kan till exempel vara att man förbjuder ChatGPT i klassrummet för att det är den enklaste vägen att gå. Medans, ja, och det är där jag tror att man går fel. Alltså att säger man det där och inte riktigt tänker ordentligt på vad konsekvenserna blir i en alltför liksom, en politik som ska leverera trygghet för folk, då tror jag att då riskerar man att man gör som Italien, stänger ut allt där. Något som vi såg i några av våra undersökningar, jag ska verkligen inte dra för stora växla på det, men jag tyckte ändå att liksom, tendensen vi såg var lite intressant. Det var också att de som var högutbildade, långtidsutbildade, jättehöga examina. Höga studieskulder. Ja, men de kände så här, när vi ställde frågor så här om de ville förändras, utbildas, utvecklas och så här, och nya arbetssätt och verktyg på arbetsplatsen och processer. De bara, orkar inte, liksom så här, vill inte. De var lite mer tveksamma till det. Men alltså, vi då frågade korttidsutbildade, typiska arbetaryrken och sa, ja men vi vill testa vad som helst, jag vill liksom, man räckte upp handen. Och det var ändå så här, det var inte riktigt vad jag hade som kanske fördom trott att jag skulle få som svar på de här undersökningarna. Men då tänkte jag igen då att, ja men de som har investerat väldigt mycket och länge, de som sitter idag som chefer, ledare, liksom bestämmer mycket av den utvecklingen, de har ju kanske mest att förlora. Mm. Mm. Så att jag tror att vi ibland har ögonen på fel boll. Mm. Utan vi behöver titta på de som sitter i förarsätet idag. Vill de verkligen det här? Mm. Superintressant. Det är precis som trögheten som är inbyggd i när man ska digitalisera och förändra och det har investerats i stora system och dyra system och så vidare. Superintressant. Jag tänker börja bli dags att avrunda lite med att vi gör varsin framtidsspaning. Nu kan ni passa på att klämma in sånt som ni känner att jag har missat och fråga om, eller som ni vill passa på att skicka med till publiken och sådär. Men vad tycker ni att publiken verkligen ska ha ögonen på, förbereda sig för och sådär i en nära framtid när det gäller generativ AI, jobben, utbildning? Vi börjar. Jag kan börja. Jag tänkte så här. Jag ska bara några så här. Jag får tänka lite. Jag kastar mig ut. Nej, men jag såg, det var så här, jag tänker på, jag får ju ofta frågan, men vad ska jag utbilda? Vad ska jag göra nu när situationen ser ut som det gör? Vilka jobb ska kidsen, liksom, vilka ska jag rekommendera, vilken utbildning? Vilket gymnasium ska dottern välja? För det är ju dags nu. Och då säger jag så här, det är den vanligaste frågan jag får när jag jobbar med framtidens arbetsliv. Men då brukar jag säga att det som är viktigt att träna på hela tiden, det är att utsätta dig för nya oförutsägbara händelser, alltså resor eller situationer du ska försätta dig i, för det är ett sätt att framtidssäkra sig helt enkelt, och träna sin kreativitet, för den sorts kreativitet ser vi ännu inte hos AI. Så våra tonåringar ska fortsätta göra backpacka i Sydostasien? Ja, lite så. Ja. Och framförallt vad vi kan göra som är lite mer comfy kanske. Vi kanske kan börja gå på improvisationsteater. Det är ett sätt att framtidssäkra sig. Och så såg jag en bekant här i publiken som gav mig ett väldigt bra råd en gång. Ja. När jag frågade Joakim Thulin som är då omvärldsspecialist här på Bergs Communications gav mig råd. När jag frågade, hur ska jag öka min kreativitet? Vi jurister är ganska fyrkantiga. Och då sa han så här, men vet du kan bara börja med att ljuga en hel dag. Så det var liksom några snabba tips. Improvisationsteater, ljug lite. Då kan man kanske be ChatGPT komma på de här lögnerna som man ska dra under dagen. Om man har svårt att komma på någon själv. Superbra, tack så mycket. Christian, vad ser du i framtiden? Jag brukar tänka så här. Om man nu, det är lätt att se vad det här är på väg på väldigt lång sikt. Det som är väldigt svårt är att se liksom, vad blir det på halvlång sikt. Men däremot så tycker jag så att jag brukar tänka så här, om vi tänker vart är vi på väg, och sen den andra frågan man ställer sig, det är inte så här om 3-4 år vad ska jag göra, utan den andra frågan är så här, vad gör jag på måndag? Alltså både tänka väldigt väldigt långt och sen så tänka varje dag, vad kan jag göra varje dag?
För att det är egentligen där man får de här lärande kompetensen. Att man liksom, jag är ju självlärd, jag har inte en enda krona i studieskuld. Så jag är ju väldigt nöjd. Grattis. Över det. Men, nej, men så att, och, jag har, och det betyder ju att jag har hela tiden den här muskeln i mig. Att säga, åh jävla, det här kan jag inte. Jag blir inte så ofta rädd för saker som jag inte kan. Utan jag tänker istället så här, gud vad roligt, det här kan ju inte jag. Och då måste jag liksom lära mig det. Och med ChatGPT och så vidare har man ju verkligen det perfekta sättet att lära sig områden på den nivån som man själv tycker är relevant. Så hur börjar man om man börjar från scratch? För jag är lite som du, att jag alltid har hållit det här uppe och testat, ja, nya saker och så vidare. Men om man inte riktigt har gjort det, vad börjar man då? Vi fick ett uppdrag att hjälpa till en av storbankerna, en väldigt så här konservativ bank. Och de förstod att så här, de rör sig alldeles för långsamt, de måste igenom det här. Och då fick vi uppgiften att genomlysa hela den organisationen. Med att försöka hitta de här projekten som ändå rör sig väldigt snabbt. Och då ställde vi samma fråga till dem hela tiden. Och då var det speciellt en kvinna där som sa, där vi ställde frågan så här, hur började du? Vad var det som var anledningen till att du liksom det här projektet lyckades med det andra? Och då sa hon så här att jag började genom att bara börja. Jag satt av mitt team varje tisdag förmiddag, så sa jag bara, vi skiter i det vi ska göra och sen så gömmer jag det här för mina chefer, men vi måste pröva den här grejen. Och sen så efter 3 månader så gick hon med de här resultatet till sina chefer och så sa hon så här, här har vi lyckats göra. Och då fick hon mandatet att fortsätta på att göra det. Och jag tror att det är lite så, vi har inte styrsystemen för att liksom begära vår organisation att göra det här. Så att det här är upp till oss som individer. Vi måste bli aktivister. Ja, så därför har jag skrivit det på min hemsida. Börja genom att bara börja, det är liksom mitt mantra genom alltihopa. Fråga inte om lov, självklart så kan ni göra det här på ett kontrollerat sätt. Men det är liksom upp till var och en att göra det här, implementera det på ett eller annat sätt för att försöka se vad skulle vi kunna göra. Utan att egentligen försöka involvera hela organisationen och få beslut för det här, för det kommer ni aldrig få. Så att det är mitt tips. Ljug lite, kanske. Fake it till you make it. Exakt. Smurf. Patrik, vad ser du i spåkulan? I spåkulan? Ja, jag håller verkligen med Christian att framtiden väldigt långt bort är oundviklig. Det blir någon form av geggamoja och det kommer bli intressant. Men folk har så himla... Det är så svårt att sätta den där stolpen i marken när det ska ske. Jag vet att... 2012 skulle jorden gå under och nu glömmer jag bort vad han heter. En av de här, inte Max Tegmark, jag ska inte hacka på honom, han är jättetrevlig. Men, Boström? Nej, inte Boström. Nu glömmer bort hans namn. Det kommer komma sen. Han pratade om att den generella artificiella intelligensen skulle uppträda 2013. Kurzweil. Han gick ut 2012 och pratade om att det skulle komma inom 2 år eller sånt där. Han hade ganska bra så här framtidsprognoser som landade ganska väl. Så där. Men den där åsikten, liksom, när kommer den där oundvikliga ändpunkten? Den är jäkligt svår. Jag är 100% med Christian här. Det är mycket bättre att bara strunta i allt emellan och liksom titta på idag. För alla kan liksom styra sin egen första morgon, liksom första dag eller liksom... Vi kan alla vara Jeff Bezos och köra day one grejen och säga men idag är första dagen av resten av mitt liv. Yay liksom. Men jag tror, vad är det här med framtiden? Vad är vi på väg och så där? För vi styr ju inte liksom samhället. Vi styr inte den globala byn. Vi styr bara oss själva. Jag menar, om du kan styra om jag kan styra mina 4-åring, då är jag supernöjd liksom. Jag kommer aldrig kunna styra min fru, och jag menar, jag tror att kunna styra liksom samhället, det är ju bara omöjligt, va? Så att aptiten måste liksom, man måste se till sig själv, tror jag, absolut, och ta eget ansvar och haka på det här liksom self-empowerment-tåget och inte vara rädd för att be om de förutsättningar man behöver för att ta till sig det här och få det här att funka för en själv, hur annorlunda det än kanske tar sig. Men däremot så tror jag, vad gäller den här framtidsspaningen, det som vi alla måste göra också, det är att lite grann ifrågasätta auktoriteten, var budskapet kommer ifrån. Varför säger Elon Musk det här? Varför går Sam Altman ut och gör de här grejerna? Varför säger det kommunistiska kinesiska politiska partiet det här? Vad är liksom, för det är verkligen så att den här stora förändringen som alla sveps in i nu kommer påverka alla. Och de som sitter högst upp, de kommer inte förändras uppåt, för de har redan maxat ut. Liksom. De kommer förändras neråt, så de kommer vara så motsträviga. Ja, men precis som du säger, att de välutbildade, man har investerat i den här liksom, idén om hur det är. Och givet att den här idén är giltig så kommer man vara framgångsrik på den här spelplanen, för man har klurat ut det. Man har liksom hamnat här, jag är professor på universitetet, så bra. Och så blir det bara, nej det är inte längre, för att nu är det bara så här. Och det gör att vi måste ifrågasätta var de här olika budskapen kommer ifrån. Så att när vi sen ska liksom styra oss själva, då kan inte vi bara tro så här, amen, vad bra att Sveriges statsminister sa det här, för då är det kanon liksom. Nej, det är det ju inte, utan det är bara hans åsikt. Och vi måste ta ansvar för våra åsikter, och där får vi den här framtiden som vi kan då skapa. För den finns ju faktiskt inte. Det är inte så att det är inte fait accompli liksom. Det kan låta det ibland när vi säger så här, 6 månader är det kört.
Nej, utan vi har den totala öppna horisont. Och folk är väldigt obekväma med öppna horisonter. De vill gärna ha enkla lösningar. De vill bara, gud vad bra att du kan någonting i alla fall. Det här är ju hopplöst. Men, så lite grann här, blicka in i framtiden utan rädsla och se liksom, okay, vad behöver ni alla bidra med och vi alla bidra med för att vi ska få det åt rätt håll. För om vi bara checkar ut och tänker, screw this, liksom, jag tänker flame war med någon bot här på Twitter på hela kvällen. Ingenting blir bättre. Det hjälper inte någon. Så att, utan rädsla in i framtiden. Yes. Ja. Nej, men jag kan inte annat än hålla med. Och jag tror ju, jag hör ju att mycket, alltså, vi vet ju redan sedan förut att vi behöver gifta ihop liksom arbetslivet med utbildningslandskapet. Vi behöver liksom lära om och lära nytt hela tiden. Och där blir ju, jag tror att det blir mycket arbete, både mig som individ, men det blir också arbetsgivare som måste ta ett större ansvar. Och jag tror också att fackförbunden helt enkelt också, och fackföreningen måste liksom hela tiden ligga på och ställa krav och göra det möjligt och rimligt att kunna förkovra sig och skaffa den utbildning. Så jag tror ju i det här snabbföränderliga landskapet att arbetsmarknadens parter kommer ha ännu mer liksom betydelse för att kunna hela tiden skapa de rätta förutsättningarna som politiken är lite för långsam att kunna agera på. Så det är min förhoppning och framtidsspaning utifrån min horisont. Tack så jättemycket. Vill du säga någonting jättekort? Lite mer skick. Till nästa val 2026 kommer ju något parti, eller flera partier antagligen använder det här, har lite extra koll på det. Det tror jag kommer. Och i vilken form? Vad ska man hålla koll på? Alltså, för att om man nu har liksom med gamla metoder lyckats hitta budskap som är populistiska, så kommer man nu med ChatGPT och analysförmåga kunna läsa in varenda datakälla över varenda litet politiskt, alltså på mikronivå på kommuner runt omkring i landet, och verkligen säga exakt det som man vill höra. Så det här kommer vara väldigt viktigt. Jag läste också en artikel om att man har börjat använda AI för att göra enkäter. När det blir allt svårare att få folk att svara i telefon och svara på frågor, så har det visat sig att man sitter på tillräckligt mycket data för att kunna simulera fram vad vissa typer av personer inom vissa postnummerområden och så vidare faktiskt skulle svara på de här frågorna. Så att det är väldigt bra medskick. Nu börjar vi med lite vi avslutar med dystopi här. Ska vi summera lite grann? Men att samtidigt ställa krav på politiker. Så att nästa gång vi går till valurnorna så måste vi åtminstone ha debatterat de här frågorna. Och det tror jag vi alla har som faktiskt ansvar att kräva att de här frågorna kommer till en politisk nivå. Ja, alldeles för få som överhuvudtaget har svarat på de här frågorna. Precis. Nu är det dags för oss att avrunda. Ni får jättegärna fortsätta diskutera de här frågorna här ute. Från mitt perspektiv, från min horisont, så är det väldigt tydligt hur vi måste ta ett eget ansvar. Jag kan inte låta bli att återkomma till citatet på Marshall McLuhan-citatet på din t-shirt. We are all crew. Vi måste alla stå vid rodret, oavsett om det gäller vårt livslånga lärande eller att förstå vilka politiska eller kommersiella budskap som ligger bakom vissa initiativ och så vidare och så vidare. Så att vi måste bli... Det finns ett engelskt ord, informed. Jag vet inte, vi måste bli mer informerade och insatta helt enkelt. Och det kanske känns överrumplande och jobbigt, men vi har inte så mycket val skulle jag vilja säga. Så hoppas att ni känner er lite mer peppade ändå, att det är lite tydligare vad vi måste börja göra på måndag. Bli aktivister. Jajamän. Ja. Tack så jättemycket för att jag fick moderera det här. Tack.